Hej på er allihopa där hemma. Och vad jag är glad att få vara här. Ja, jag kan faktiskt inte tänka mig något bättre än att få sommarprata just idag, den här soliga, härliga dagen. Jag känner ju så här att varje tisdag när jag går upp på Soliden sen på Skansen, då är jag så glad för att ni är där med mig och sjunger. Visst har jag kallat spräktig och tråkig och att min klädsel är omodern. Ja, vem minns inte 2005 när någon journalist i kvällstidningarna skrev att den raffiga klänningen jag hade, ja, den skulle även Lillbabs kunna ha. Men då får jag väl ha det så, för jag är så glad att få vara hela Sveriges allsångsledare. Nu ska vi lyssna på en av mina favoriter som jag sjöng till i flickrummet